trevlig lørdag. Hej, välkommen. Idag tänkte jag skulle göra en korvslaganoff. Det är nog en av mina godaste maträtter. Och som ni vet så finns det sjukt mycket olika varianter på korvslaganoff. Men jag kommer göra min egen. Så ris är på gång. Och jag har förberett här så vi hoppar ner till spisen på en gång. Och här har jag en stor gul lök. Jag har cirka 500 gram falukorv som jag skurit i längder. Vi kommer att ha dionsenap. Vi kommer att ha tomatpuré. Vi kommer att även ha ketchup. Och sen kommer vi ha rapsolja. Och så kommer vi krydda med oregano och paprikapulver. Och sen har vi lite skedar som vi tänkte smaka med. Värme pannan. Så där, då ryker som bara den. Så då tar vi och häller i löken. Så skruvar ner värmen på en gång. Sen när det har brynt ett tag så häller vi i korven. Och i samma veva som häller i korven så tillsätter jag tomatpurén så den kan stekas med korven. Så det stekar ett litet tag. Och om ni inte vill ha dionsenap så kan man antingen hoppa över senap eller så använder ni vanlig senap. Men jag tänkte att vi skulle ha lite styrka i den här rätten så jag häller i. Blanda på lite. Nu var det inte så mycket kvar än så då får vi tillsätta den vanliga. Så. Sen tar vi lite ketchup. Ta lite vetemjöl. Så rör vi om det. Men nu är det som att ni kan välja vad ni vill. Ni kan använda vatten nu och hälla i. Eller mjölk. Jag tillsätter matlagningsgrädden. Så får den
tar vi lite svartpeppar. Oregano. Och lite paprikapulver. Helt okej. Man är så småputtra, någon minut bara. Och sen är det bara vänta att riset blir klart. Så där. Då. Dags att ösa på. Sådär ja. Där har vi min korvstroganoff med ris. Och sen lite en touch med lite timjan uppe på. Och svårt är det inte att göra i alla fall. Så och vill ni se mer smarriga recept så tryck gärna tumme upp så kommer det mer. Och den här receptet kommer att bli länkad spellista med husmanskost. Så ses vi nästa video. Smaklig måltid. Hejdå.